Inside IFK presenteras av Infab Kommunikation, Sparbanken Skåne, Alteno Company. Ja, Mattias Helt Jepsen har fått göra sin första hemmamatch i handbollsligan för IFK Kristianstad på den här sidan. Hur är det att ha den här publiken bakom sig på den här sidan? Ja, det är helt fantastiskt. Det var ju en av grunden till att jag kom hit, det var att uppleva dem här i ryggen istället för mot. Det är och kanske Skandinaviens bästa publik och du kan se jag har gåshud här bara och snacka om det, för jag tycker det är helt fantastiskt och en riktigt stor privilegie att spela här, och inte bara två gånger per säsong, men nu blir det var annan match man kommer till att spela här. Det tycker jag är helt fantastiskt och ja, det är imponerande. Vad säger du om eran insats idag då? Det sättet ni försöker spela med mycket inspel till Jormala och sätta upp för skott och sådär? Ja, vi försöker ju att mixa lite beroende av vilka speltyper vi har på plan och också vad Ystad försvar gör. Jag tyckte vi spelar ganska okej, alltså där är fortfarande mycket vi kan slipa på. Jag tycker man ser faser av matchen hvor vi spelar riktigt bra. Och tyvärr är det så också faser kanske på 5 minuter hvor vi liksom inviterar Ystad in igen. Vi har både en fas i slutningen av första omgang och vad är det mitt i andra omgang hvor jag tycker vi har momentum. Och hvor vi så slarver eller gör nogle dumme beslutninger og inviterer Ystad ind igen. Og det er jo sådan nogle ting, vi skal slippe på, om vi skal være lidt kritiske. Men i dag, der vinder vi med en, og det er vi veldig taksomme for. At være playmaker i et nyt lag så her, det kræves jo mye ut av dig ute for at sætte op alle. Hvor langt har ni kommet i den processen at liksom hitta varandra? Men jeg tycker vi er kommet et okay stykke, men ja, der er fortfarande mycket relationer som kan blive bedre, og det jobber vi på dag for dag, og forsøger også mycket kommunikation hele tiden. Skal vi passe et halv sekund før, halv sekund senere, skal man gå 10 cm til højre, 10 cm til venstre, alle de her nørdede små grejer, som vi forsøger at gøre, og jeg tycker der var tendenser i dag også, hvor man tænker, wow, det var blå, og så anfaldet efter, så var der kanskje nogle rørelser, hvor man ikke opfanget hvad egentlig var syftet, og det er klart, det kommer til at tage lidt tid, men vi forsøger at jobbe på det hver dag og hitte små sekvenser, hvor vi kan gøre hverandre bedre, men det er klart, vi slog de forsvarende mester, hvilket jeg er veldig glad for, også personligt, og det er en blå start på sæsonen, og jeg håber bare, at vi bliver bedre dag for dag. Ja, det hoppas vi får se. Det var skönt att slå Ystad, förstår jag, eftersom du har varit där på andra sidan. Var det självklart att det var du som skulle hålla i bollen på slutet? Ja, det vill Stian ha, men ja, kanske vi ska jobba lite på det, för jag var ved att... Nej, jag tappade. Ja, det var det. Jag hade en känsla att det inte var så mycket tid kvar, om de nu hade fått bollen. Men kanske jag ska försöka hitta en orange istället för en vit nästa gång, men... det blev lite extra... extra spännande för hjärtat för oss andra. Det är stort grattis och skoj att se dig här. Tack så mycket. Inside IFK presenterades av Infab Kommunikation, Sparbanken Skåne, Alteno Company.